Hej! Välkomna till kvällens tema som jag har kallat för optimism i vardagen. Det kom lite hastigt på, men jag har funderat ganska länge. Och det, någon frågade mig att jag skulle kan du fundera lite över optimism och vad jag kände för det. Optimism, liksom det var ju ett ord för mig som var ganska optimistiskt, men så det kändes, ja, men det blev så väldigt stort när jag började fundera på det. Det startade med en hel del frågor och jag tänkte, behöver vi optimism? Optimism, är det hopp? Är det som yin och yang, så vi behöver både optimism och pessimism? Hur optimism är ihop med välmående? Mår vi bättre av optimism som grundhållning? Är jag optimist? Och det var ju saker som jag började fundera över. Jag fick inga svar om mig själv direkt. Så nu under tiden här så har jag varit 3 veckor i Spanien och jobba som frivillig sjuksköterska på ett hotell för pensionärer. Och ett par dagar i veckan så är det ett frivilligt prästepar där också som har lite, som tar upp ett tema och så går igenom det med folk som vill vara med. Och jag frågar, kan jag få uttala en av de här timmarna? Ja visst, sa han, det går bra. Så vi samlade ihop ett gäng, vi var 12 stycken och det var pensionärer mellan 70 och 90 år. Som jag sa, nu ska vi fundera över optimism. Och det här, alla de här människorna, vi är ju 110 stycken på hotellet. De hade trotsat pandemin. De hade trots sina egna begränsningar, de hade tagit flyg ner till Costa Blancas kust där solen lyste hela tiden för att njuta av vardagen och slippa snö och halka. Det tyckte de var livet liksom. Så det, bara det lyste optimist för min del. Men när vi satt där så hade jag gjort några frågor eller funderingar. Jag hade bland annat, så har jag gått in på Wikipedia och så tittat på andra saker. Vad tycker andra om optimism? Hur förklarar du det? En förklaring, det var att det var en filosofisk åskådning enligt vilken det finns mer gott än ont i världen. Och det var en bra förklaring. En annan förklaring, det var att tro att generellt att människan är god och att de flesta situationer slutar bra. Och en del tror att optimism är rätt och slett motsatsen till pessimism. Någon uttryckte det här legendariska, om man ser ett halvt glas vatten framför sig, den som ser det halvfullt, den är optimist, och den som ser det halvtomt är pessimist. Så det här hade jag liksom som bakgrund då. Och så det med sin livserfarenhet och allt, jag tänkte jag ställde de här frågorna till dem. Kan vi känna optimism i den värld vi lever i? Får vi känna optimism? Bör vi känna optimism? Är optimism bara bra? Är pessimism bara dåligt? Behövs det ett inslag av pessimism för att förändra och driva saker? Kan för mycket optimism bli naivt och verklighetsfrånvänt? Kan vi känna optimism
i det lilla nära oss och pessimism i de stora världsfrågor och de stora miljöfrågor. Och diskussionen tog fart direkt. Jag hade delat ut det här pappret med de här frågorna. Och de satte sig två och två och började och snacka. Alltså det var helt fantastiskt. Efter en halvtimme så fick jag bryta så att alla skulle komma till tals. Och så skrev de upp det vad de hade tänkt. Men de var väldigt eniga om att inte världen bara skulle uttrycka optimism. Men för utan pessimism skulle vi bli stående på ett ställe, var ett par som sa. Däremot så kan optimism ge livslust och energi och gå framåt. Och så tyckte de definitivt att det var mycket lättare att känna optimism för nära ting. Jag kommer att få den tredje sprutan. Jag har klarat mig från corona. Min dotter kommer till helgen. Nu blir det fint väder. Och sådana saker som de kunde hantera också. Det var lättare att känna optimism. Men i stora svåra saker var det, som de inte kunde styra över, kunde det uttryckas pessimism. Och det, när jag tänker efter så är det ju inte så konstigt nu när vi har denna värld som vi lever i just nu. Men en annan sak som fler av dem tog upp, det var realism. Det låg liksom som en grund i det här resonemanget. Och att för mycket optimism, det kunde bli för mycket optimism. För då kunde det bli naivt och verklighetsfrånvarande. Och då kom vi ju in en, det har jag inte skrivit, men vi kom in på ett trumf. Att det var verklighetsfrånvänt, den optimismen. Men det var en som avslutade diskussionen direkt om det. Det är galskap, sa. Det är icke-optimism. Och det kanske han har rätt i. Men i optimismen låg hoppet. Och det kommer aldrig att svika oss. Det var det en som sa och de andra nickade. Det var en väldigt givande timme det här. Jag tänkte, jag fortsätter lite grann, tänkte jag. Och hör, vi har på det här hotellet så finns det fysioterapeuter, fotterapeut och hårfrisörska. Och jag hade tid hos fotterapeuten dagen efter. Och jag frågade henne, upplever du att gästerna här har optimism? Och ja, så det gjorde du. Alltså de har en livsglädje och optimism och allting. Och så berättade hon lite små saker. Och det var så optimistiskt, eller det var så glädjande och skönt att få behandling. Hon var aromterapeut också. För det var så skönt när någon tog igen och kände det, då blir en glad och pigg och optimistisk och kunde gå med mer lättare steg till matsalen. Det var en underbar beskrivning, tycker jag. Och så var det en dame som sa att ja, det är klart vi måste ställa benen. Som de säger i Norge. Vi måste sköta om fötterna så att de ska fötterna är snygga i sandaler. Och en dame sa, tänk om jag möter mitt livs kärlighet här och inte har ställt mig på benen. Så att de uttryckte glädje och optimism. Och det tycker jag är så fantastiskt. Och det att det hör ihop, att optimism hör ihop med välmående, det vill jag ju faktiskt påstå.
Och att de flesta situationer sluter bra, det är jag också enig i. Så jag är nog en obotlig optimist på gränsen till naiv. För det är väl lov att vara optimist. Men min optimism fick se en törn när Putin gick in i Ukraina. Det hade jag inte trott. Så på det viset så var jag naiv. Nu kanske ni undrar när ekofilosofi kommer in i det här resonemanget. Men allt det här menar jag är ekofilosofi. Ekofilosofin behöver optimism. Den behöver frågeställningar. Den behöver en blandning av optimism, realism och en snäv av pessimism för att driva frågorna framåt. Viktigt är också att känna igen osund optimist som gränsar till naivitet och verklighetsfrånvändande. Och om ni vill ha den frågeställningen en gång till så kan jag ta det. Så kan vi diskutera lite. Mina frågor, ta en frågeställning. Ni behöver inte ta alla, bara ta en och fundera på. Kan vi känna optimism i den värld vi lever i? Får vi känna optimism? Bör vi känna optimism? Är optimism bara bra och pessimism bara dåligt? Behövs det ett inslag av pessimism för att förändra och driva saker? Kan för mycket optimism bli naivt och verklighetsfrånvänt? Kan vi känna optimism i det lilla nära oss och pessimism i de stora världsfrågor och miljöfrågor? Det är ju jättestora frågeställningar, men det är lite kul att fundera över. Tack ska ni ha.